Brottsligheten i Sverige gör att många känner sig oroliga och otrygga idag. Många har en inre rädsla och undviker att gå ut ensamma på kvällarna för att inte bli utsatta för brott. Det här är oerhört kostsamt för samhället och orsakar stort lidande bland många. Men vi kan göra en förändring. Med Embrace gör vi det möjligt för kommuner tillsammans med polisen och bostadsföretag att förebygga, förhindra och minska brottslighet. Med Embrace kan man enkelt tala om en app var brott och annat otrygghetsskapande sker. I systemet kan man se vad, var och när saker har skett. Det gör att man kan sätta in och utvärdera effektiva insatser så att brottsligheten faktiskt upphör. Vår forskning och Embrace kan göra ofantligt stor nytta. Med Embrace hjälper vi viktiga samhällsaktörer att ännu mer effektivt se till att brott som kan ske aldrig sker. Jag heter Henrik Andersed och jag är grundare av Embrace. För att alla människor ska få känna sig trygga i dagens samhälle.